där. Age of Sigmar report. Death mot... Vad heter det? Stone Tusk Raiders. Beast Claw Raiders! Skojar jag bara för att jag sa... Jag vet, jag sa fel förra gången när du gnällde för. Så därför skulle jag passa på. Där har vi Chain Master of Chaining. Du kan ju berätta vad du är i din lista. Vi kör 2000 poäng. Vad heter mitt kinnet? Take it home. Det är väldigt basic. Här är mitt objektiv. Där är hans objektiv. Man måste ha 5 modeller inom 6. Annars så håller man det inte. Den som håller båda inom tur 2 vinner. Tur 3 vinner och bla bla bla. Ni kan kolla i Regener's Handbook. Det lär bli minor victory. För dig, ja. Ja, för mig. Nej. Ja, det är väl klart. Fan, du har ju fuskat. Ja, jag tycker det. Ja, det är samma lista som jag hade förra gången jag var här. Men det är ju en Mournfang unit med pistol och lite grejer. En Huskard. Det är den som kastar D6 Mortal Wound. Nej, det är det han är bara en hård kille. Som är en hero, så det är bra med en hero. De är ju en bataljon, vissa av jag ska ta dem sen. Vad han skjuter isbollar. Han skjuter mycket Mortal Wound. Och lite med crossbow. Han har bara träffat och gör den aldrig. En till Mournfang. Det är en big boy Shieldmaster. First Lord. Hård kille. Likadant, hård kille. Och en vanlig stone som också är hård. Och han, den och dom, den förlåt, är de här. De är med i en battalj som gör lite extra. So clutch. Men över till det som vi är intresserade av. Skelett! Ska bara försöka hitta ett bra sätt att filma dem på när man ser dem. Ska vi gå runt här i vår stora lokal. Här var ju sydöstra flygeln. Då har jag en enhet med 3 stycken Spirit Hosts. 3 stycken 10 med vanliga skelett med svärd och sköld. Neferata, Nagash och Coven Throne. Och Coven Throne har wargearet som gör så att jag får... Du får minus 1 till hit inom 3 tum. Om inte du har death keyword. Yes. Vilket du kommer ha eftersom jag kommer döda dig. Nej. Så, då ska vi se. Du har tur 1, eller hur? Förmodligen, ja, jag ska kolla min tur, men jag tror jag har tur 1. Du har ju den där boken. Jag glömmer alltid att jag har boken. Clutch, men vi får se vem som har tur 1 när vi kommer tillbaka. En extremt eventfull tur 1. Jag poppade Nagash Command Trait som är reroller 1 på mina saves. Ja, precis. Och så gav vi mina små skelett där, Mystic Shield, och de ignorerar Rend. De här la sig där som en liten extra buffert och lite mer skelett framför mina chefer. Nu kommer väl de här, och så kan vi försöka få dubbeltur i rottan. Vi får se vad som händer med Wipeout tur 2. Cheat Claw Raiders, tur 1. Ja, men det var bara för att du ignorerade dina etta till spring. ja, han träffade mina linjer och tog bort alla skeletten typ. Fast det står 2 skelett på små ja, stora killar. Så tur att jag lade lite Mystic Shield och Anti-Rend och skit på dem. Och sen så lyckades de, mina Spirit Hosts, lyckades göra 1 wound tillbaka. Så det var jättebra, men jag flaggar i den enheten och flaggar i den enheten. Så förhoppningsvis om jag vinner initiativet här. Så kan jag komma tillbaka D6-skelett. Och om jag inte vinner här nu, då vet jag fan vad som kommer hända. Så det känns det så. Nej, men Frostloren är ju löst. Alla mina stora killar är lösta. Det är det som gjorde. Ja, den där killen är väl ganska stor. Han är det. Okej, då ska vi se här. The most important dice roll of the game. Jag måste bluffa det. 4. Nej! Men det är en 3. Ja, fast jag är låst, så det är jobbigt. Beast Claw Raiders fick tur... Dubbeltur. Vilken otur. Jag kommer klippa in skrattet där om jag orkar hitta det. Fast jag kommer ju... Nej, det faktiskt inte. Eftersom jag är en så genialisk spelare. Och att jag berättar min battleplan innan vi börjar. Och att jag slår 6 här. Det också. Så lyckades de här 3 skeletten överleva. Nej, det var bra. Ja, och sen så eftersom jag gav den här så att du hade minus 1 att träffa, så han träffade typ ingenting. Jag tror du gjorde 5 wounds eller någonting. Och det är ganska lite mot vad du hade kunnat gjort. Det är
Och sen så lyckades göra två wounds på Neferata, men hon slog först och dödade en gubbe som healade tillbaka. Så det var jävligt nice. Jag tror det var på 7 wounds som hon tog. Ja, precis. Hon har tagit 7 och de här tjejerna har tagit... Vad står det? 5. Mm, we have enough energy. And everyone's invited. Då ska vi se vad som händer. Jag har 5 gubbar kvar typ. Hero Hammer is king. Se vad jag kan göra. Skelett tur. Death tur 2. Neferata dödade lite små pojkar, healade 2 wounds. Och sen så slog jag min Nagash som först tog emot 7 wounds av den här tjocksmocken. Hon kastade en spell så den här killen som är låst med dem, han får inte slåss. Så det är ganska bra. Skeletten dog. De blev svepta ganska hårt. De lyckades få tillbaka typ 3 eller 4 stycken. De lyckades inte göra någonting. Nej, hon inte så. Så då får vi se här. Jävligt om han säger så. Då får vi se om det blir dubbeltur eller inte för mig. Jag behöver det. Han vann initiativet. Jag vann 2 initiativ. Rolls gör ju jävligt mycket så det är liksom att flytta till år. Ja, så att... Med 1 wound kvar så lyckades Nagash göra typ ingenting tillbaka. Så det känns som att jag ska hålla på att rulla tärningar med den här bögen. Så det känns det för att det var rätt. Ja, jag vet inte. Nu har... Jag spelar en tyst. Jag har ju köpt Arkean nu. Så att, Ja, det kan man. Man kan alltid döda monster på... Dubbel 6, ja. Och så tar jag honom i min Fiends. Han är folk. Jag, fast det var jag som ville möta den här listan en gång till. I regret it. Världens kortaste battle. Tur 3, va? Ja, min längsta battle på den här med en år 4. Det är lite längre faktiskt. Ja. Men det vann jag inte i viss liv, men ändå tur 4 liksom är klart. Ja. Men det här köpte man typ i en låda, eller hur? På GV. Det här med 3 lådor. Ja, men det var den stora biskvaror. Den stora lådan är 2 Stonehorns eller en fantastisk, alltså en massa sådana. Och sen så hade jag köpt typ 2-3 Stonehorns. Det är de här, eller? Ja, precis. Vad kostar en sån här? 500. Ja, alltså det. Men den är ju... Det är ju det jag står. Nej, alltså jag menar inte på hur mycket pengar det var. Jag tänkte bara typ att den var väldigt enkelt paketerad. Ja, oj. Köpa vinst. Jag men bara... den är ju egentligen, du ska ju inte rusta den ännu mer. Du ska ju orka istället för morfans. Ha den här kroppen. Ja, ja, då är det bara städa då. Gå hem och gråta och limmärka igen. Ses. Nu ska du spela på lördag. Fast då blir det mot K.